Beyoncé istället för Beyoncé. Ja, apropå snyggt så mitt hår, vad tycker ni om det? Fel på mitt korta då. Sluta! Ring pratsugna tjejer. Myslinjen.se. Vad fan är det här? Oh my god, jag har säkert skrivit upp mig på någonting nu utan att jag... Never mind. Hey, that was awkward for everybody. Måste för övrigt säga att nu är jag officiellt medlem i Splay. Thank you. Thank you. Thank you very much. Men i alla fall, enough said. Idag, mina kära vänner. Stunden är kommet. Det är momentet ni har väntat på så jävla länge nu. Det är dags för en ny ungdomsposten nummer... vad är det för nummer? 12? 13? 11? 12 tror jag. Jag tänker inte chatta så mycket nu utan nu börjar vi bara håll käften med det. När jag är ensam hemma brukar jag sätta mig... Okej. Okay. När jag är ensam brukar jag sätta mig på en pall i badrummet. Sedan hånglar jag med väggen. Jag brukar låtsas att det är Justin Bieber. Detta är min största hemlighet. Ingen kommer få veta. Förutom ni. Ja, förutom ni och typ majoriteten av Sveriges ungdomar. Fucking grattis. Det blev typ smink på hela... Förlåt Justin Bieber att du fick så mycket smink i ansiktet! Hejsan! Jag är en kille som har ett stort problem! Jag har bröst. Är jag onormal och hur ska jag bli av med dem? När jag badar skäms jag alltid för det här. Vad ska jag göra? How about lose some weight? Hejsan! Jag är en kille på 13 år som är orolig för den första utlösningen. Vad ska man göra? Säga och vad ska man göra? Ja, det man kan säga då är i princip... Ja, det var som tusan det! Rädd för sjukdomar. Hallå! Jag är en 12-årig kille som är jättehypokondrisk. Wait, what? Först har han skrivit sjukdomar, ett helt ord. Och sen har han skrivit sjuk-domar. Eller sjukdomar jag inbillar mig att jag har. I alla fall, men vad fan... Okej, vänta. Läs om. Gör rätt. Hej, jag är en 12-årig kille som är jättehypokondrisk. Ja, det har vi fattat. Det enda jag tänker på är olika sjukdomar jag kan få eller sjuk-domar jag inbillar mig att jag har. Och jag vet inte vad jag ska göra. Ja, det som du inte ska göra, lilla vänner, det är att söka på Google. För oavsett vad du söker på... Alltså, oavsett var du söker, det kan vara minsta lilla såhär bara. Alltså nu är det så här att nu är min tånagel lite för lång. Alltså såhär, jag har snorkråkor i näsan, är det något fel på mig? Ja, tyvärr, du har cancer. Så kallat snorkråkcancer. Hej KP, jag är en kille på 12 år. Jag är sjuk! Det står sjuk med stora bokstäver så jag var tvungen att göra inlevelse. Jag är sjukt kär i en tjej som... nej, men jag vågar knappt säga hej till henne. Hon pratar ganska mycket med mig. Men jag brukar försöka att avsluta konversationen. Hur ska jag våga prata med henne? Okej, nu fattar inte jag någonting här. Hon pratar med dig. Du säger att du försöker avsluta konversationen, men då betyder det att du faktiskt har pratat med henne i alla fall. Det värsta som kan hända när du pratar med någon som du är kär i och du inte vågar prata. Alltså jag vet ju hur nervös man blir i så här, man bara... Så där blir man. Det värsta som kan hända är att du säger till dig att du får typ så här... Plötsligt rätt så säger någonting askonstigt bara. Hej Kalle, vill hitta på någonting idag? FITTA! Tillrött i snippan! Jag är en tjej på 12 år som måste ha hjälp. Jag MÅSTE ha hjälp! Så då skriver jag inte KP! I förrgår märkte jag att det skavde i min snippa. Innanför mina yttre bry... Men vad fan? Innanför mina... Innanför mina yttre blygdläpp... Arr, är det helt illrött. Tack Bente, äntligen kommer vi till punkt. Det kliar och skaver hela tiden. Mina inre blygdläppar är svullna. Men det bara gör ont när jag kliar. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vågar inte prata med mina föräldrar. Ett tips lilla vännen är att inte använda sandpapper som trosskydd. Hallå där. Oh! Alltså herregud, jag blir typ illamående av den här stavningen. Ja, mellanslag G är en flis på 9 decennier. Jag är en flis på 9 decennier. Jag brukar låta... Vänta lite, nej. Jag måste läsa det här ordentligt annars kommer inte ni fatta ett skit. Men i alla fall, hallå där, jag är en tjej. Men inte tjej! Jag hörde dig en flis på 9 decennier. Jag brukar låta min Barbie äta min mat och nu är jag superrädd att jag ska få muskler av det.
ursäkta, men vad fan vill du säga här om jag får fråga? Alltså... Jag har inte ens en jävla aning om vad den här personen försökte säga än. Bara, bara, kan jag få muskler av att min Barbie äter mat? Ja, nej, va? I came in like a tripping ball. Jag är en kille som gillar fotboll och är 14 år. Well, you know what? No one gives a damn. Jag har ett stort problem. Min snopp är som en prinsinkorv. Då tar vi om det där. Min snopp är som en prinsinkorv. Hej, jag är en tjej på 12 år och jag undrar om sex. Va? Sex med två ex. Hur kan man ha sex när kuken är stor och kisshålet är litet? Fuck me! Fy helvete! Vad ont! Krymper penisen? Eller vad står det sen? Jag fick mens idag och jag har några frågor. Ska man använda binda eller tampong? Vadå för någonting? Binda och tampong? Jaha, nej, jag lärde mig att man skulle använda grillspettar i fittan när man fick mens. God damn it, what do you think? Hur ska jag göra på gympan när jag ska duscha? Det ska jag förklara för dig. Du tar av dig kläderna. Går in i duschen. Problem fucking solved. Hejsan! Jag är en kille på 16 år och jag undrar om det är farligt att runka sig själv. Jo, du förstår att den globala uppvärmningen och fattigdomen i Afrika kommer öka när du runkar av dig själv, lilla vän. Alltså ärligt talat, och du bara, jag är 16 år. Ja, men tjenare, du går typ ettan i gymnasiet och du tror att det är farligt att runka dig själv. Jag är en flicka på 17 korvar. Åh, nej. 17 korvar, ärligt talat, vad fan. Nu ska jag vara lite listiga här. Så vi säger korvar, använder föremål som våra år. Vad är det för fel med att bara säga hej, jag är så här gammal, så här många år är jag. Man bara, jag är 19 tandborstar. Jag är 19 analpluggar som gillar att stoppa in mat i bajshålet. En dag stoppade jag in en fransk hotdog och den försvann i mitt bajshål. Brukar ni göra så? Varje dag du och jag har någonting gemensamt, lilla vän. Ska vi ta en fika eller? Finns ingen tid för dig. Jag lever mitt liv nu. Någon som älskar mig. Du är nog den. Jag kan inte skilja på att du vill vara med. Och jag kan inte skilja på om jag vill bli av med dig. Och jag kan inte skilja på frosties eller vanliga cornflakes. Ja du, Melissa, du har ännu en gång lyckats att deppa ner hela våran tillvaro. Hur känns det? I vilken pass mest var det jag hade att säga. Skicka med såna här inlägg till mig på Ask eller på Kik. Följ mig på Instagram. Ha det så bra, mina känslor vänner, så ses vi snart igen. Då, vi ses. Adjö, farväl, godnatt.